Hej! Hej, hej! Jocke! Och Toel! Ja. Idag var det en spännande dag, Loke, eller hur? Ja. Vi har precis varit hos Tagen i julinställning och fixat julinställningen på bilen så den passar vår körstil. För vi kör inte fortare än något sånt utan vi kör i normalläge och vi chill mode hela tiden och sånt. Så att, standard julinställning hos Tesla är inte perfekta för oss. Ja. Men vi kom en kvart för sent, Luca. Varför? För att bilen vill inte starta i morse. Nej. Så jag kommer fram till bilen med fobben. Och bilen öppnar sig inte. Jag hämtade den andra fobben. Och bilen borde fortfarande inte öppnas. Så jag öppnade bilen med appen istället. Det gick bra. Men sen när jag satt i bilen så gick inte att få igång bilen. Den tyckte inte att nycklarna satt i. Så jag försökte starta bilen med hjälp av appen. Man kan göra sån här remote drive eller något sånt. Men det gick inte heller. Signalen skickades kunde jag se, men bilen ville inte släppa. Så vi ringer det här Teslas rådsassistans. Kommer fram till en person först som påstår att jag har slut på batteri i nycklarna. Så jag säger att det kan inte stämma för vi har bytt batterierna, bägge batterier för 3 månader sedan på servicecenter ihop med servicen. Och dessutom bilen är inte larmat att det låg på batteri så det kan inte vara det. Men han insisterade att det låg med batteri och jag har slut på garanti så jag måste typ kalla för bärgare så att tar bilen till servicecenter. Ja, inte så roligt så jag säger, men det kan inte stämma för jag kan inte öppna bilen med appen heller. Det måste vara någonting annat. Men även visades, nej det är slut på batteri och vi kan inte hjälpa dig ungefär. Men jag bad henne att koppla mig till en tekniker och det gjorde hon, det var ju bra. Och tekniker kunde hjälpa mig och koppla upp sig remote på bilen. Han bad mig att kolla de där inställningarna under safety and security, att vi har Allo Mobile Access och Allo Keyless Driving. Och det hade vi på. Han fick hjälp av en kollega och de startade om modulen som har med keyfob och efter att de startade om den modulen så gick allting fungerade igen som det skulle och vi kunde köra iväg med bilen. Så det var ju tur att jag stod på mig och bara få prata med en tekniker. Och då kunde vi köra till Thomas och gjort en julinställning. Det var ju bra. Så nu är julinställningen gjort för min resa nästa vecka. Och bilen funkar. Så om ni hamnar i samma situation att fobbarna inte funkar. Ni kan låsa upp bilen men ni kan inte starta bilen via appen. Se till att få prata med en tekniker. För det kan de fixa på distans. Allt det här som man med mjukvara i bilen kan de fixa på distans. Man behöver inte kalla på bärgare och ta bilen till servicecenter. Det är en Tesla, det är en fantastisk bil. Man måste komma till rätt person. Så man måste vara lite envis där och få prata med en tekniker. Men det går. Och så har vi fått en ny mjukvaruuppdatering. Kan du trycka där, okej. Där på klockan. Där. En ny mjukvaruuppdatering, och det är ju bra. Nu skulle vi kunna köra in bilen i garaget och så startar vi en mjukvaruuppdatering. Det var länge sedan. Nu ska jag backa in bilen. Då kan du starta uppdateringen. Här kan du välja install now. Yes, man kan trycka 3 gånger där så startar den med en gång. Så där, nu har vi 22.8.10.5 som är på gång. Undrar vad de har hittat på med den här uppdateringen. Det var lite spännande och lite svettigt idag. Men det löste sig bra. Det löste sig. Hej då. Hej då. Ha det fint. Kör försiktigt. Och hälsa mamma. Och hälsa mamma. Okej. Hej då. Hälsa mamma. Hälsa mamma. Hej mamma. Hej. Hejdå.